Hej! Detta är tredje delen i min Unity-guide för tillämpad programmering. I förra guiden så gick vi igenom hur man skapade sitt skript och vilka program vi behövde installera. I den här guiden så tänkte jag gå igenom Unitys interface, alltså det vi ser när vi har öppnat Unity. Vad de olika delarna är och vad deras uppgifter är så att säga. Så att ni ska lära er att bli komfortabla med Unity. Därefter, efter den här genomgången, så kommer ni få er första uppgift. Vilket kommer vara att bygga en enkel scen. Och där ni kommer behöva använda er de olika kontrollerna som finns i Unity. När man lär sig Unity så är det många olika delar som ingår i Unity, och de här delarna kan vara användbara inte bara i Unity utan även i till exempel 3D-modellering, programmering, 2D-illustration, ja, allt möjligt faktiskt. Så pay attention. Okej, för det här exemplet så tänker jag skapa ett nytt projekt, så jag väljer att stänga ner Unity. Det här projektet är färdigt som vi tittade på förra gången. Där skulle vi bara spara en enkel scen. Okej, så jag väljer att skapa ett nytt Unity-projekt. Och för det använder jag Unity Hub. Unity Hub är där jag börjar skapa mina nya projekt. Förra gången pratade jag också om hur viktigt det är att känna till var de här projekten ligger. Så om vi tittar i min utforskare så kan vi se att mina projekt ligger under C:, Unity Projects, och då har vi det här projektet som heter Hello World. Nästa projekt som ni ska lämna in och som vi ska jobba med, det heter Bondgård, men vi döper detta till, vi håller oss till engelska i det här, så vi döper det till Farm. Ja, just det. Nu tittade inte vad det här projektet skapade sig. Det var dumt av mig. Jag hoppas att det har skapats på rätt ställe. Dubbelchecka det. Yes, det har skapats en mapp där som heter Farm. Så. Dubbelchecka så att jag vet vad jag har i mina filer. Högerklicka här och ta Show in Explorer. Yes. Farm. Alla mappar som Unity har skapat i den här mappen. Farm. Ligger Unity Unity Project. Då vet jag vad jag har i mina filer. Bra. Okej. Okay. Så Unity består av flera olika fönster. Och de här fönstren kan man se här. Här har vi ett fönster som heter hierarkifönstret. Nu slet jag av detta fönstret. Det kan man göra genom att dra i, att trycka upp på namnet och dra. Och om man går nära kanterna så kan man låsa fast de här olika fönstren på dess rätta plats. Det här fönstret, det kallas för hierarkifönstret. Och hierarkin, det kan man säga är en lista över de olika sakerna som finns i ens spel. Så i det här fallet så kan vi se att main camera och directional light är de två sakerna som finns här i min scen. Hierarkin använder man för att
på ett lättare sätt kunna komma åt saker och markera dem. Allt eftersom spel växer och blir större så blir det också svårare att till exempel markera saker på ett enkelt sätt. Det är där hierarkin kommer in och gör det lättare att hitta de sakerna som man söker efter. Det är därför det finns en sån här sökbar här uppe också. Där man kan skriva till exempel main och då ser vi att main camera kommer upp. Och allt annat försvinner. Så det den här sökfältet gör är att efter jag skriver en bokstav, till exempel D, så vi listar den alla saker som heter D i scenen. Och sen så kan man borra sig djupare så att säga i hierarkin som finns för att kunna hitta det som man söker. Så hierarkin är till för att hålla koll på saker och ting i sin scen. Man kan också lägga till och skapa nya saker genom hierarkieditorn om man trycker på plusset. Så om jag vill till exempel vill ha en liten 3D-boll här så kan jag trycka på plusset, ta 3D-objects och sen tar jag till exempel sphere. Nu har det skapats en boll här också. Då ser vi att då har vi den sfären där. Så hierarkin, ett enkelt sätt att markera saker och komma åt saker. En annan sak som också är bra att veta med hierarkin är att hierarkin tillåter en att gruppera saker. Och det är väldigt användbart om man till exempel vill flytta många saker eller ha kontroll på många saker på ett enkelt sätt. Man kan se hierarkin lite som mappar på hårddisken. Där om man lägger saker i en mapp så kan man lätt komma åt de sakerna genom att markera mappen. Så om vi tittar här så har vi en boll här i våran scen. Och jag kan skapa ett objekt till. Till exempel en cylinder. Jag vill flytta den här cylindern lite. Det här kommer jag visa er senare. Men jag kommer rotera. Jag kommer rotera cylindern lite. Så. Så den ligger där emellan. Så. Jag roterade den och ändrade dess skala. Jag ska visa er detta verktyget snart. Men nu ser vi att vi har en cylinder och vi har en sfär. De här två är två separata objekt. Och om jag vill så kan jag gruppera dessa på det här sättet. Kanske att jag kan markera den här sfären. Och sen så kan jag skapa ytterligare ett nytt objekt här. Ett tomt objekt. Och det här kan jag döpa till, låt oss säga att detta är en atom till exempel. Så jag säger att den här heter atom. Sen kan jag ta den här bollen och den här cylindern. Nu håller jag inne shift på mitt tangentbord för att kunna markera flera saker. Och sedan drar jag dessa och lägger dem under den som kallas för atom. Så nu består atom av en sfär och en cylinder. Dessa här är grupperade, dessa två är grupperade under denna som heter atom. Så om jag nu vill flytta hela atomen, då kan jag markera och nu så kan jag använda mig av ett förflyttningsverktyg för att flytta helheten så att säga. Detta är hierarki, det är därför den här också heter hierarki. Den tillåter alltså att man grupperar flera saker under en sak och så vidare. Och det kan vara djupare sådana här hierarkier också. Men detta är väldigt likt just här mappar. Så som om vi tittar här på hårddisken. Så i Unity Project så har jag en mapp som heter Farm. Inuti Farm så har jag en mapp som heter Assets. Inuti, alltså så vidare. Allt eftersom en spelprojekt växer så är det viktigt att man har kontroll och struktur. Så detta är hierarki-tabben. Eller menyn, eller vad vi vill kalla det för. Så. Därefter kommer vi ner till projektvyn. Så projektvyn är väldigt likt hierarkivyn i att den gör samma saker. Men den arbetar på olika delar. Hierarkinvyn listar och visar de delarna som är i ens scen.
projektvyn listar de delarna i sitt projekt som finns på, sparade på hårddisken. Så det som project är här nere i högra vänstra hörnet, det är egentligen exakt samma sak som utforskaren i Windows. Utforskaren i Windows är den här gula mappen, och om man trycker på den så ser man alla olika enheter och mappar som finns på hårddisken. Och jag gillar att visa detta mest att man kan högerklicka här, ta Show in Explorer, och då kommer man till projektets mappstruktur på det stället på hårddisken som den ligger, nämligen detta stället. Så detta är projektvyn är egentligen samma sak som hierarkivyn, fast man arbetar på olika bitar kan man säga. Projektvyn har också en sökfunktion, så om vi i vårt projekt har någonting, jag kan skapa någonting här, jag kan skapa ett material som jag döper till skin. Om jag nu är här ute i min asset så kan jag söka på ski och då kommer skin upp. Så den här sökfunktionen som vi såg i hierarkin finns även här för själva projektmappen. Jag kan kasta den här igen. Just det, det här är intressant att veta. Om jag skapar ett material här som jag döper till skin, då kan jag också hitta detta materialet på hårddisken. Så om vi går in här på hårddisken så ser vi att nu ligger någonting som heter skin här. Om jag tar bort detta här inifrån projektvyn, då försvinner det också på hårddisken. Så det är bara bra att känna till att kastar ni saker här så försvinner de för alltid. Eller de läggs i papperskorgen. Yes. Därefter, jämte projektvyn, så har vi konsoltabben. Konsoltabben används uteslutande för att... jag använder konsoltabben uteslutande för att skriva ut kommandon till konsolen. Liknande det som jag gjorde i den förra videon, Hello World. Konsolen är jättebra om man vill skriva ut, men vad är namnet på den här fienden? Eller hur mycket liv har den här fienden? Eller hur många skott har jag i mitt magasin? Om man inte ser det i sin scen så kan man skriva ut de värdena, de variablerna kan man skriva ut med debug.log i konsolen för att få se dem. Så konsolen, den är till för att på ett snabbt sätt kunna se och felsöka vissa bitar i till exempel ens kod eller i ens program. Ni som hade programmering 1 med mig vet att vi arbetade väldigt mycket med konsolen i C#. Den är egentligen det samma sak som den konsolen där vi byggde textspel. Samma sak som denna. Och den kan vara väldigt användbar i vissa situationer. Nästa fönster som vi vill fokusera på, det är själva scenfönstret. Så scenen, det är den tabben som innehåller allting som finns i vårat spel. Man kan ha många olika scener i sitt spel. Så om ni ser här nu så kan vi säga att detta här kanske är scen 1. Och i scen 1 så ser vi en atom. Om vi känner att ja, men den här var bra, den här vill vi spara, då kan vi spara den här scenen genom att gå in på File, Save As. Och nu kan vi spara en scene som vi kanske döper till atom. Om vi nu kastar sample scene här och så skapar vi en helt ny scene, så vi tar en ny scene och så kanske vi vill ha en ny 3D scene här. Nu har vi ingen atom här inne i denna scenen. Den här scenen kan vi spara också och kanske döpa till empty, alltså tom. Så den här scenen. Ja, just det. Jag sparar den i fel mapp. Så nu har vi en tom scen här. Och här har vi vår atom-scen. Så scener är som olika banor, olika nivåer i till exempel ett spel som innehåller olika saker. Och man kan hoppa ifrån en scen till en annan
genom kod och så vidare. Men scenen innehåller det som vi ser i vårt spel. Det finns lite andra olika saker här, som att man kan stänga av ljuset i sin scen. Man kan stänga av gizmos. Gizmos är de här sakerna, som de här pilarna. Om jag trycker på någonting så ser ni, det är gizmos. Och de kan man, eller de här ikonerna, de kan man stänga av via gizmos. Och så finns det lite andra saker också. 2D-läge som gör så att man är i en sidovy. Och 3D-läge som är hela. Och så finns det lite... Det finns flera saker under de här tabbarna också. Jag hinner inte gå igenom allt det just nu. Utan jag fokuserar mer på vad tabben innehåller. Så det är scenvyn. Jämte scenvyn finns det en vy som heter gamevyn. Gamevyn är när vi trycker på play-knappen, så går vi från scenvyn till gamevyn. Och gamevyn kan vi se som när vi kör vårt spel. Om vi tittar här så har vi en fri kamera, och den här fria kameran använder man för att kunna navigera. Sättet man navigerar med den här kameran, det är att man trycker på Alt-knappen på tangentbordet och håller den intryckt. Och sen om man trycker på vänsterknappen så kan man titta runt. Om man trycker på mittenknappen så får man en hand där man kan panorera. Och om man trycker på högerknappen så kan man zooma in och ut. De här tre verktygen tillåter en att komma närmare en modell eller komma längre ifrån en modell. Ibland så tappar man fokus. Och här är en av mina favoritgenvägar. Om man ibland tappar fokus och man kommer väldigt långt bort ifrån det man jobbar med, då kan man markera det som man jobbar med och trycka på snabbkommandot F. För fokus. Och då blir det som så att då har man fokus på det som man jobbar med. Och zoom och orbit, som det här kallas för. Alltså allt vänsterknapp. Det görs runt omkring det som vi har i fokus. F. Dessa tre verktygen. Detta är kameran som jag flyttar just nu. Inte denna kameran. Detta är spelkameran. Och om vi tittar på spelkameran så tittar spelkameran ifrån sidan. Det är därför när vi trycker på play-läget som vi ser vårt spel igenom just main-kameran härifrån sidan. Om vi vill se den kanske lite mer i ett perspektiv, då kanske vi vill rotera ner den lite så här och flytta den. Titta här nu i den här lilla toggeln där. Så. Och nu om jag trycker på play, så ser vi den härifrån. Men när vi trycker på play-knappen, det är då våran scene view hoppar över till våran game view. Och det är då vi kan, det är då skript och sånt som vi har kört, eller animationer som vi kanske har lagt in i vårt spel, aktiveras så att säga. Och det är då vi faktiskt spelar spelet. Detta här är en statisk representation av spelet. Och detta är spelet i sig själv. Så när vi trycker på play-knappen så hoppar vi över till gameviewn. Kom ihåg att när vi är i gameviewn så kan vi göra ändringar till sakerna i realtid. Vi kan till exempel stänga av atomen. Men dessa ändringarna sparas inte. Vi kan visserligen se att det är borta nu, men så fort jag går ut ur spelvyn så kommer den här atomen att bli aktiverad igen. Så tänk på det att när ni trycker på play, ändringar som ni gör i ert spel sparas inte. Det är mer för att testa medan spelet körs. Så detta var sceneviewn och gameviewn. Om man vill kasta något objekt som man inte är nöjd med, till exempel vill kanske inte jag ha den här lampan här, kan man markera den i hierarkivyn och trycka delete till exempel, så kan man kasta den. Den sista fliken eller tabben som vi ska prata om idag, det är den som heter inspector. Inspektorn visar egenskaper för alla de objekten som vi har i våran hierarki eller i våran scene. Eller för den delen i våran project folder.
Så om jag trycker på min atom här så kan jag se att min atom har en komponent på sig. Den komponenten är dess transform-komponent. Den kan man använda för att flytta spelobjektet eller game-objektet i X, Y, Z. Eller kanske göra det större. Detta objektet här är ett ganska simpelt objekt. Vi kan ta något, ett mer komplext objekt som en directional light. En directional light har betydligt fler saker som man kan ställa in. Som till exempel hur starkt det här ljuset ska vara. Nu kan vi se att ljuset nästan bränner bort alla färger. Eller hur svagt det ska vara. Man kan också programmera dessa så att man i ett spel till exempel har ett ljus som när det börjar bli kväll blir det mörkare och när det börjar bli morgon så blir det ljusare. Man kan också ändra färgen på ljuset. Till exempel vill jag ha ett lite grönaktigt ljus i mitt spel. Andra komponenter eller andra gameobjekt som kameran till exempel har helt andra egenskaper. Här kan vi prata om field of view. Och detta är ju då fisklins eller hur brett eller hur tight man vill se sakerna i sin scen genom den kameran som man använder sig av. Okej. Okay. Så detta är egenskaperna för objekten och man kan ändra en massa. Bästa sättet är att bara kolla, dra i sliderserna och se vad de gör. Ja, nu har vi gått igenom alla olika tabbar. Det som ni ska jobba med nu efter det här, det är det jag måste prata om just nu är att nu har jag pratat om de olika fönstren och nu ska jag visa er vad uppgiften är. Er uppgift är att ni ska bygga en liten bondgård med game objects. Nu har inte jag gått igenom vad game object är för någonting, så jag ska gå igenom den här sista menyn här uppe. Men för detta så behöver jag en tom scen. Så jag gör så här att jag kastar denna scenen. Jag kan kasta allting här också. Så nu har jag en helt tom scen här. Och nu vill jag skapa en ny scen. Och det kan vara med en kamera och ett ljus. Jag vill inte spara någonting. Och nu sparar jag den här uppgiften som farm. Och jag sparar detta inuti scenes. Så i farm-uppgiften som kommer nu så är ert mål att ni ska bygga en liten simpel farm. En farm som består av ett hus, ett träd, kanske ett staket och en liten gris eller någonting. Detta ska ni göra för att ni ska bli bekväma med funktionerna eller med verktygen i Unity. Och nu ska jag visa er hur jag bygger en farm. Så under Game Objects så kan man skapa alla de olika objekten som vi behöver. I det här exemplet så ska vi jobba med 3D-objekt. Och det är de här objekten som finns här. Vi börjar genom att skapa en plane. Så jag trycker på plusset här. 3D-objekt, plane. Nu har jag skapat en mark. Den här marken ligger just nu inte i centrum av världen. Så jag använder inspektoreditorn för att nolla det här planet så att det ligger här nere. Därefter vill jag ha ett hus. Och ett hus har ju 4 väggar. Så om jag tar Game Object 3D Object Cube. Så kan jag ha en kub här. Den här kuben behöver jag också centrera. Så jag kan nollställa de här 3 värdena. Eller trycka här och ta Reset. Nu så ligger ju den här boxen i mitten av planet. Så jag behöver flytta upp den lite. Nu använder jag de här kontrollerna för att komma närmare som jag pratade om innan. Och nu ska jag prata om ytterligare några nya kontroller. Nämligen att markera. Och på Q så kan jag flytta. På W så kan jag flytta kuben. På E så kan jag rotera kuben. Och på R så kan jag ändra storleken på kuben. Så jag vill trycka W för att flytta kuben något upp så att den sitter på marken.
Sedan så vill jag ha ett tak. Och för att göra ett tak så kan jag skapa en kub till. Som så. Resetta dens position. Flytta upp taket här. Och så finns det olika sätt att göra ett tak på. Ett sätt kan ju vara att man bara gör så här kanske. Lite konstigt. Ett annat sätt kan vara att man trycker på roteringsverktyget, alltså E, och roterar den här genom att dra i den här röda. Och så vill jag rotera denna minus 90 grader. Förlåt, minus 45. Och sedan så vill jag flytta denna neråt i y-axeln. Dit. Och så vill jag nog också scala denna lite här. Sen vill jag scala den lite i den här röda axeln här. Och får jag flytta den lite och göra den lite större. Ja, men något sånt. Så då har jag, nu har jag ett tak och väggar. Nu kanske jag vill skapa ett staket. Då markerar jag marken och tar Game Object cylinder. Detta är då en påle här. Jag kanske vill flytta upp den lite. Sen sätter den på ett ställe där jag känner igen den. Men något sånt. Och sen vill jag ha några kuber här. Så jag tar en kub. Nu ska jag visa er en liten genväg. Om jag markerar denna och trycker på F. Så kan jag genom att använda snabbkommandot Ctrl-D. Skapa en kopia. Och då kan jag göra så här. Och här har jag ett staket. Och ett staket består ju av flera delar. Och här kan vi nu se att i hierarkin så börjar det bli ganska stökigt. Det är svårt att veta vad som är vad här. Och det är då nu det kan vara bra att börja sortera så att det här kanske heter mitten eller middle pillar. Och då är detta här right pillar. Och detta här är lower bar. Och det här kanske är upper bar. Och det här är... Är det två sådana? Nej. Det är right pillar. Det är upper bar, lower bar, middle bar. Och då detta här left pillar. Om man trycker en gång och håller inne lite grann så kan man ändra namnet på de här. Och då ska den här heta left. Och... Nu har jag de här bitarna som bygger upp mitt staket. Och det fina med detta är att nu kan man, om man vill skapa ett tomt objekt som man döper till fence. Och så kan man ta de här olika bitarna och lägga dem under fence. Och det som händer nu är att nu har jag ett fence kan man säga här. Genom att trycka på den så kommer jag åt hela fenset. Och då kan jag nu kopiera hela fenset. Och det finns ytterligare ett sätt man kan göra. Man kan göra så här istället. Att man, nu när man har gjort en sån här hierarki. Då kan man i sitt project här skapa någonting som kallas för en prefab. Genom att drag-droppa denna in till sin projekt.
Hallå, nu stängdes mina högtalare av. Hoppas de är tillbaka nu. Genom att lägga in detta i min projektvy så kan jag skapa en prefab. Och då behöver jag inte ens ha den längre. Nu kan jag dra ut fens på det här sättet. Och detta här visar ju hur jag gör ett staket, men det här kan vara applicerbart på att göra all möjlig typ av träd eller ja, vad nu det än är man vill göra. Just det, om ni vill rotera inkrementiellt så kan ni hålla inne control-knappen för att göra det. Så. Och när ni är färdiga, känner ni er nöjda, då kan ni spara. Och om jag nu vill kan jag kasta allt detta. För det ligger sparat i farm. Spara inte nu. Och detta är er uppgift. Uppgiften går ut på att ni ska lära er att navigera i 3D. Och hur ni ska kunna manipulera saker med move, rotate och scale. Så uppgift 1, bygg en bondgård. Lycka till!